bara vi skulle ge en liten inblick i vad vi tillsammans med våra partners gör vad gäller lite grann av de här aspekterna som har riktat upp här nu på konferensen. Niklas är ansvarig att jobba med personsupportfrågor hos oss tillsammans med mig. Mm. Så att vi ska försöka göra en interaktiv session här då. Precis, apropå att inte vara hemliga utan att verkligen förmedla allt vi gör. Och det kan ju faktiskt vara så att det dyker upp några nyckelbegrepp eller några projekt som ni tycker är intressanta, så kan det kanske resultera i nya idéer. Jag tror inte vi behöver förhålla oss allt för länge vid iset här. Ni har ju hört det mest hela dagen, så att jag vet inte, vill du säga någonting om iset, Mikael? Ja, men bara säga så här att vi har gjort en liten inventering och funderat så här, vad betyder det här med digitalisering? Och det är kanske en viktig aspekt att säga med detta, det är att alltså, det är liksom inte bara trådar och nollor och ettor som åker på något sätt, utan det är något mycket större på något sätt. Men det är självklart, men det finns liksom någon typ av dimension här när vi inledde med Marians första tal idag. Men vad är det egentligen för, vem är avnämman, vad är det till för egentligen? Och de här gröna bubblorna som dyker upp här nu, det är ett antal olika aspekter av digitalisering med just i kontext eller i användning som är viktigt att se. Och det var det vi lyfte då. Några ord som öppen data, digital tjänstutveckling eller distribuerad tjänstutveckling, peer-to-peer server sharing, innovationsorkestrering som ett annat koncept som vi har utvecklat via ISET-projektet framförallt. Och så, innovationstävlingar och datadriven hållbar utveckling. Och det man kan säga också är att mycket av de här begreppen och innehållet har ju faktiskt gett nya idéer och nya projekt. Så att vi tänkte bara ge en liten snabb sådär överblick av lite andra projekt. Så att jag går hastigt vidare, tror jag. Ja. Det syns ju väldigt dåligt där, men där står det Future Airports i en gul ruta. Som handlar egentligen om att utveckla med hjälp av digitalisering hållbara resenärsflöden dörr till dörr, och där vi då använder, för att då ta upp den frågan igen här, var är de mest resenärsintensiva transportsystemen i Sverige? Där vi använder Stockholm Arlanda som ett showcase. 19 miljoner resenärer som transporterar sig fram och tillbaka. De har det absolut säkrast tuffaste miljökraven som någon flygplats i världen lyckas mot. Detta är ett jättebra showcase i världen. Det kommer flygande människor från Den Passar eller Bali och talar om hur fan som löser våra miljöproblem till Stockholm och Arlanda, som har 345 200 ton koldioxid man får släppa ut om året. Där bland annat då reser till och från flygplatsen finns med. Här har vi frågor som ekosystemsinnovation, i och med att vi berör oss inom väldigt många olika transportslag. Det är väldigt transportslagsövergripande. Det vill säga sustainable intermodality. Seamless travel experience är ett väldigt viktigt nyckelbegrepp också. Det var Gerard, vi pratade väl om hur du tog det från chokladsalen, va? Med ett antal olika transportslag som du använder, eller trafikslag, jag vet inte om det är längre. Men att det liksom behöver funka intermodalt. Vi behöver ha plattformar för digital samverkan, digital innovation, och vi utvecklar någon typ av best practice. Ett annat projekt som vi är involverade i heter iTract, och det är ett EU-projekt med 5 länder involverade i projektet, och tanken är att skapa tjänster som möjliggör och synliggör kollektivt resande i glesbygd. Och det man kan se här, det är att det som vi också har hört under dagen, det är att behovet av att kunna exportera tjänster från kanske en stad till en annan, eller som i det här fallet också från ett land till ett annat, ökar också. Det gör att vi blir mer effektiva och samutnyttjar de tjänster och de resurser som vi har tagit fram. Super. Så att vi har tillsammans då med 5 parter tagit fram ett 40-tal tjänster. Bland annat så Värmlands Trafik som är representerad här idag är också med i projektet. Ja, spännande och intressant. Ja, Time Rio är ett annat projekt som vi är på väg in i. Och vi har gjort platsbesök, och där vi då pratar just om och använder då koncept kring öppen data, innovationstävling, affärsmodeller för hållbara tjänster och då förmågan att flytta tjänster mellan olika kontexter. Mer om detta projekt hoppas vi kommer att följa, kan man väl säga. Mm.
Ett annat projekt heter Smart City SRS och där, nu har Raul tror jag fått lämna salen, men han är högst involverad där. Det handlar om att bygga upp en miljödatabas i norra Djurgårdsstaden och sen baserat på den datan som finns där kunna skapa tjänster som på något sätt påverkar människorna som bor i norra Djurgårdsstaden. Så att inom kort här så kommer det, tror jag, tas fram någon typ av augmented reality-lösning som förhoppningsvis kan synliggöra hur människor kastar saker till exempel, eller till och med kanske hur man reser och vilken påverkan det har på miljön. Ja, vi fick en liten inblick i Sunset när du visade den filmen där. Igen, det är också ett spin-off kan man väl säga från Iset med Go Smart har ju också kommit in. Jag tror Marianne nämnde det. Som lösningen på allt, va? Precis, lösningen på allt. Ett jättespännande projekt, och där är ju själva tanken att vi ska försöka få in de flesta transportslag som vi har i en och samma lösning, en och samma tjänst. För det är ju så att en dag så kanske vi kan tänka oss att cykla till jobbet om det är fint väder ute. Medan dagen efter så vill vi faktiskt åka och handla på IKEA. Och då behöver vi ha bilen. Och sen en tredje dag så kanske det är fint väder men det blåser lite mycket, och då är det skönt om man kan ha en elcykel till lands. Men alla de här olika transportslagen kostar ju väldigt mycket, och det finns mycket inlåsningseffekter. Så att om vi kan skapa en och samma tjänst som möjliggör då att man faktiskt får det transportmedel som man vill ha den dagen man har ett visst behov, så tror jag att det kan bli ett intressant konkurrent kan man säga till bilen. Och tillägga där också att bilen är ju faktiskt del av det här. Ja, vi vill också lyfta Elvis som ett persontransportrelaterat projekt som i väldigt hög utsträckning handlar om att stimulera till branschöverskridande samverkan. Det var något som nämnde detta idag förut i panelen också. Vi där tillsammans mellan Volvo Specialvagnar med Ericsson och med Göteborg Energi jobbade för att sänka barriärerna, sänka trösklarna kring introduktion av elbilen i samhället med då smarta lösningar för att tanka el helt enkelt i den situationen. Och här hade vi frågor som ekosystemsinnovation, innovationsorganisering, digital tjänsteutveckling och så vidare. Ja, ytterligare ett projekt som också har berörts här under dagen är mobilbetalning. Och vi har ett samarbete med X2AB just för stunden där vi just ska titta på de här aspekterna. Hur ska framtidens mobila betalningar se ut i kollektivtrafiksystemet eller i resandesystemet? Och det är ju en högst aktuell fråga med tanke på det här. Kanske kan vi nämna sms-kalabaliken och så vidare. Så att det är ju en otroligt intressant fråga. Så att framåt sommaren någonstans så ska vi ha kommit fram till något slags inlägg i den här debatten. Vad står det? Cirkulära. Ja, Niklas. Det handlar mycket om det är ett begrepp som har, det var väl ut för hjälp här Per-Åke, men också, det var inte vi ute på Västnytt häromdagen om cirkulära affärsmodeller som ett koncept just nu att prata om, liksom, okay, hur återanvänder man de råvaror och så vidare i produktionsapparat och så vidare, de råvaror som egentligen används för, och man kan ta hem dem igen i nästa varv av produktförädlingen. Och då, hur kan ICT hjälpa oss för att se till att vi åstadkommer en bra situation bakom detta? Jag ska naturligtvis säga. Det är Mats som håller detta. Precis. Open Innovation Challenge. Det är Volvo Car som har fastnat för det här Travel Hack-upplägget. Att man har någon typ av innovationstävling för att främja innovationskraften. Men i det här fallet så är det internt i organisationen. Men just designprinciperna från just Travel Hack har anammats. Ja, ska du säga? Ja, precis. Och det här är
så att jag tror att du nämnde det också, Anders, eller så där, att Travel Hack har ju faktiskt exporterats till Norge och genomförs där en gång, och det här är vid nästa tillfälle, alltså Travel Hack 2014 i Norge. Så som sagt, ni ser att det finns ett antal olika aspekter som är uppe på bordet som många av de här grejerna kommer från ISET grunden om man säger så, och nu har vi försökt att kapitalisera på, om man kallar det så, den kunskapsmassan, och flera av er som sitter här inne i rummet är då partners i de här olika projekten som vi försöker då att ha en central roll i att orkestrera på olika sätt. Och tittar man då på det här så finns det en mängd gröna aspekter, eller aspekter av digitalisering som vi försöker hantera i den här situationen nu. Som har dykt upp utifrån ett från ISET-perspektivet, och jag tror Pelle, du gjorde någon bild här en dag när du skrev ISET där, och så det var ett antal pilar ut liksom från den här situationen, så jag tittar här, det här är faktiskt lösningar och forskningsområden eller kunskapsobjekt som vi behöver jobba med för att främja en god utveckling av svensk transportnäring, skulle man kunna säga, och även världens globaliserade problem. Precis. Ja. Och utifrån mycket av den kunskapen som vi har fått genom den här projekten då, så kommer det hela tiden nya idéer. Så vi ska bara ta upp väldigt snabbt två stycken nya idéer som vi förhoppningsvis kan realisera inom kort i form av nya projekt. Ja. Och den ena är då det som jag tycker har under den här diskussionen idag, så har det varit ganska mycket utifrån och det har väl varit väldigt mycket ISETs perspektiv också. Hur skapar vi bra digitala tjänster för resenärerna? Det vi har gjort nu i samband med Vinnova har något som här kallas för utmaningsdriven innovation, sådana utlysningar, och där vi då har riggat två stycken projekt. Och den ena handlar om digital samverkan för det hållbara transportsystemet, för sömlöst kollektivt resande, som bygger på principer för informationsutbyte i realtid mellan aktörer, för att därigenom kunna säkerställa att vi åstadkommer en god punktlighet baserad på vad vi kallar för en samlad lägesbild. Och vi hoppas då på att nå en situation om vad vi kallar för integrerade prestationer, ett sömlöst resande som baseras då på, och att det sker en god digital samverkan. Och Åke, nu är det så här att vi tänker vara med och hjälpa till att lösa Kistas trafikinfarktproblem. Det behövs. Det är trevligt att vara. Ja. Det vi har gjort då, det är att vi har försökt konstruera tre stycken innovationskluster. Ett med utgångspunkt i Västra Götaland naturligtvis, för att vi finns här. Där vi försöker då att se till Göteborgs stad, Region Västra Götaland och Göteborg Landvetter Airport. Med då ett antal forskningsaktörer som finns här, relaterat till framförallt K2 kan man säga. Så. Vi har likaså länken Kista ut Arlanda, Stockholms stad, som det andra innovationsklustret. Och det tredje innovationsklustret är Destination Gotland. Och tänk er själva en ö som en experimentzon. Det är inte många som kan uppringa det i världen. Och vi har ett antal internationella partners som finns med i det också. Där och grundidén är att det finns ett antal parter som sitter på massa information här ute. Västtrafik har massa information. Trafikkontoret har massa information etc. etc. Vi kommer aldrig någonsin att skapa en stor integrerad databas och allt uppe. Men däremot så finns det små informationsmängder som massa olika parter sitter på, som kan bidra till en samlad lägesbild. Denna samlad lägesbild som behövs i någon typ av datastödsperspektiv, där vi har en mängd aggregerad data som skapar förutsättningar för olika aktörer att agera för att åstadkomma en hög punktlighet som innebär att resenärer känner sig nöjda, kan bli välinformerade och vi etablerar peace of mind. Och den här samlade lägesbilden, vi har tagit fram en sån kravspecie i samband med Future Airports, hur den sådan skulle kunna se ut, vad är det för mått, vilka processmått är det som är viktiga, vilka arkitekturer är viktiga för att åstadkomma en sådan situation så att jag förstår hur jag ska agera som part. Om jag heter Taxi Stockholm, om jag heter Arlanda Express eller whatever det är för någonting. Eriksson, du borde nicka, för det här är så mycket systemarkitektur och dataströmmar så det bara skriker om det. Så vi har den dimensionen här i den här situationen. Så nu hoppas vi bara på att vi också
kan få finansiärernas öron på detta. Ja. Mm. Och ytterligare ett projekt som vi hoppas på ska kunna gå igenom och som även är ett samarbete mellan just Göteborg och Stockholm. Åker, du finns med där också genom Kista Science City. Det har vi benämnt som Solution och vi har hållit på och funderat ganska länge. Där har vi en fråga tidigare om hur ska vi gå vidare med ISET egentligen och vad är det som fungerar väldigt bra inom ISET och vad behöver vi utveckla vidare och vilka nya vägar ska vi utforska. Ett litet spår är just det här kan man säga. Och en viss del av de tankarna som kom upp beror delvis på den här till exempel. Inte allt för groundbreaking kanske, men ni ser att den blinkar i alla fall. Och det kallas nämligen printed electronics. Så det innebär att en vanlig skrivare kan idag skriva ut elektronik. Och det låter ju kanske banalt, men när man börjar gräva ner i det här så kan man inse att det finns enorma möjligheter. För att skriva ut en papperssida idag är väldigt billigt. Och skriva ut elektronik, i framtiden åtminstone, är i princip lika billigt. Och bara som exempel då så kan man ju ta, nu har jag inte på med det här tror jag, men ett kollektivtrafikkort. Som idag är ganska så dumt kan man säga. Alltså ointelligent. Men genom att skriva ut en liten etikett så kan man ju faktiskt klistra på det på det här dumma kortet och göra det intelligent. Det kan alltså göra så att du kan läsa av hur mycket pengar du har laddat upp på kortet. Hur mycket är kvar? Hur många resor kan du resa? Och det kostar inte mer än typ 15 kronor. Så den typen av tanke och idéer, att det dyker upp nya typer av innovationer hela tiden som kanske inte riktigt från början är ämnade för kollektivtrafiken, det avser vi att försöka ta till på ett väldigt tidigt stadium och utveckla och ta de här kollektivtrafikglasögonen på oss. En annan utav de här intressanta, spännande innovationerna som jag tyckte upp, som jag säkert sett en del, som är de här glasögonen i mitten. Så att jag tänker att jag avslutar med en liten film här så ser ni ungefär vad det handlar om. Och det är ju lite intressant. Nej, förlåt. Ska vi se här. Beautiful.
ställer givetvis lika många frågor som kanske positiva tankar. Hur styr man det här och hur mycket påverkar det när man går? Går man in i lyktstolpar i framtiden? Hur som helst, det här är faktiskt en realitet. Google har haft 2 hackathon i månadsskiftet här, januari-februari, i San Francisco, där man avser att dels utveckla tekniken men också utveckla de här API-erna. Så det hänger ihop väldigt mycket med de tankar som vi har haft inom ISET. Och vi vill som sagt vara att kollektivtrafiken ska upplevas som lika tekniskt nydanande och spännande som faktiskt bilbranschen gör idag. Och det tror jag, och är väl förhoppningen att det här projektet kan leda till.